Imorgon avslöjar vi en liten hemlighet. Dels en ny grej, eller två nya grejer. Jag tänker lansera lite muggar. Hoppas det är färdigt tills imorgon så ni får se dem. Det jag gjort i den video jag lägger ut imorgon. Förhoppningsvis så kommer en video imorgon på dem. Men innan det så ska jag också göra färdigt helgvideon. Så ni får se färdiga resultatet av tältet och våran överraskning, våran stora nyhet kommer då. Så prenumerera, häng med, så vet ni vad som kommer att ske.